Polisen har slutit ett treårigt avtal med Sveriges största PR-företag Prime. Notan är 25 miljoner kronor, rapporterar Dagens Nyheter. Sedan november har Prime huvudsakligen utfört strategiska kommunikationstjänster. Men de har också bland annat fakturerat 400 000 för omgörningen av tidningen Svensk Polis. Flera av myndighetens 200 egna kommunikatörer som DN pratat med anser att Primes tjänster inte gett några synbara resultat alls. Polisledningen säger att PR-satsningen främst handlar om intern kommunikation i samband med polisens omorganisation till en enda polismyndighet. Prime ska då bland annat hjälpa till att visualisera vad som händer under förändringen.